Då står vi med MFF-backen Frans Brorsson efter det som måste ha varit den kortaste träningen jag har sett Malmö FF. Varför blev du så här idag, Frans? Det är väl med att vi har mycket matcher. Eller vi har haft mycket matcher i skador på truppen och sen så hade vi match i lördags. Sen så har vi två matcher i veckan så behövs inte så mycket träningar. Tycker jag själv och teamet också. Så det gäller bara att komma ut och få lite andning och lite känna på bollen. Jag tycker vi fick det idag. Sen har vi träning imorgon också. Jag åker upp till Stockholm. Så jag känner det är väl lagom tycker jag. För oss som inte är bakom kulisserna, kör ni någonting innan ni kommer ut också? Ja, vi ska in och köra gym nu. Överkropp. Innan kör vi lite stretch bara. Men vi ska köra en halvtimme gymmet också nu. Jag ska säga att laget var alltså bara ute på planen typ i 20 minuter här. Så att det var väldigt kort pass. Kan du gissa vad vi har stått och pratat om vid staketet? Ja, det är väl den som ska ersätta Tinnerholm, antar jag. Ja. Du var ju rätt sugen direkt efter matchen. Anton Tinnerholm är ju avstängd mot Hammarby. Hur går tankarna hos dig nu? Vi har inte fått laget eller hur vi ska spela. Men jag ställer mig in på att jag ska spela. Sen blir mittbacker som högerback. Det vet jag inte än, men jag ställer mig in mental på att det kan bli högerback. Men även mittback. Och skulle det bli högerback känner jag mig... Jag känner mig rätt trygg. Jag har spelat en del i ungdomsåren där. Så jag tror att det håller seniornivå också. När vi ser och snackar så här, snackar ni någonting sinsemellan? Det finns ju flera alternativ. Vi har pratat om Piotr Johansson, vi har pratat om Pakunate på den sidan. Vladimir Rodic spelar där i landslaget. Någon har föreslagit Oskar Lewicki, Erdal Rakip. Ja, vi snackade lite så liksom, men inget speciellt. Vi har inte träffat sen. Jag snackade lite då, Anton skojar. Kanske blir högerback, så ja, kanske det blir. Men vi får se imorgon eller på onsdag det blir. Vi vet inget än. Du, matchen mot Gävle nu senast 3-0, så där kanske första halvlek bättre andra halvlek. Men du håller nollan. Ditt självförtroende måste vara ganska gott just nu. Ja, som mittback försvar är det alltid skönt att hålla nollan. Sen har jag har väl varit med och vunnit alla matcher i år, förutom mot Häcken på straffar. Så det är klart att det känns bra. Och det är alltid skönt att vinna. Förlora i Häcken-matchen, så att det sitter vi lite fortfarande. Så jag är fortfarande revanschsugen sen den tunga förlusten. Så jag är fortfarande hungrig på att lira och vinna. Och det är viktiga matcherna här inne i uppehållet. Guldet ska hem och det är oftast de matcherna som inte är så stora på pappret. Gävle hemma nu, liksom, det är de vi har tappat på innan. Det gäller att vara koncentrerade mot, ja, framförallt dessa tre. Inga topplag egentligen kanske, men det gäller att vinna de matcherna. Du hamnade ju på YouTube efter matchen mot Gävle också, vet du om det? YouTube, jag såg något på Expressen när Rodic skulle kyssas lite. YouTube har jag inte sett, men... Ja, det är det klippet jag tänker på. Ja, precis. Ja, det var väl... Jag vet inte vad det för kyssar på planen, men det är väl deras tradition där nere i Serbien. Jag vill bara ta det, torka bort lite. Det var alltså sedan Vladimir Rodic hade gjort mål, så det lite roliga situationen uppkom. Om vi till sist då, vi vänder tillbaka till högerback. Vem hade du satt där? Jag hade satt... jag hade satt mig själv faktiskt. Det Tack ska du ha, Hans. Tack.